Wärnborg, får börja med att gratulera till gårdagens A-lags debut. Tack så jättemycket. Hur kändes det? Nej, det var kul. Det var en fartfylld hockey och en annan nivå vad man brukar spela på, men det var kul. Vad har du fått för feedback från tränare och medspelare här? Nej, men de tyckte jag gjorde helt okej första match. Och, ja. Du spelade tillsammans med Ludde Nilsson och Emil Forslund. Hur tyckte du att det funkade? Nej, det funkade bra. De tog hand om mig, pratade mycket med mig i båset och de hjälpte mig där ute. Så att det var lätt att spela med dem. I en omröstning så blev du också utsedd till Lakers Lakers lirare under matchen. Hur kul känns det? Nej, det var kul. Jag såg det efter matchen och då fick man ett leende på läpparna när man såg det. Du har varit med och tränat med laget här under veckan. Hur tycker du nivån har skilt sig från vad du är van vid? Nej, det är såklart nivåskillnad. Det är en annan nivå. Det smäller mycket hårdare och man får mindre tid med pucken. Men jag tycker det är kul. Jag gillar utmaningarna. Förra veckan kom beskedet att du tagits ut i småkronornas läger i Furusjö. Vad betyder det att bli uttagen i landslagssammanhang? Nej, det är alltid kul att få representera landet och åka iväg på såna här saker, så att det ska bli kul. Du väntar spela även morgondagens match mot HV71. Det blir Smålandsderby här i Vida Arena. Hur går dina tankar inför morgondagens match? Nej, det är alltid kul att möta HV i Smålandsderby, så att det är alltid fartfyllda matcher, så det ska bli skitkul. Vad hoppas du kunna bidra med? Fartfylld hockey och checka fast mycket. Låter bra. Härligt. Tack så mycket för att du stannade till. Tack själv.